det dags för en videosektion. Vi tänker se om vi får någon kontakt på det sättet. Vi söker ju efter svar på våra frågor, vad det är vi ser i hallen. Om det är något vi har fått med oss hem från utredningen eller om det är saker vi har lockat hit med våra videosektioner. Och som vanligt så slår vi ju en skyddande ring av ljus omkring oss, rent andligt. Och vi ber våra ärkeänglar och vägledare och guida, andliga vägledare, att skydda oss och hjälpa oss i det här. Och sen brukar vi rensa upp och röja upp energierna som har samlats. Ändå har vi saker kvar, så frågan är var de kommer ifrån. Och det är det vi ska rida ut. Jag kör med lite rökelse sen. Efter. Om ni hör något som klukar i bakgrunden så är det masvinen som dricker. Så är det när man är utredningar hemma. Det är inte kissemissarna så är det något annat. Då börjar vi med att be änglarna om beskydd. Vi ber Jofiel, Metatron, Mikael, Gabriel, ärkeänglarna om beskydd. Vi ber våra andliga vägledare komma till oss och hjälpa oss på vägen och skydda oss och skydda detta hem medan vi gör de viktiga sessionerna. Det finns ju olika sätt hur man startar en videosession. Vi brukar ju slå en åtta tillsammans för att värma upp bordet. Sedan så när vi känner att det är lagom, vilket konstigt nog brukar bli ganska så samtidigt, så stannar den av och vi börjar ställa frågor. Vad heter du?
Är det samma? Sen får vi här. Hej, så du hälsar på oss nu. Sist får vi hälsa på dig. Hej. Är du gladare idag? Så var. Följde du med oss hem sist eller kom du nu? Säga till Pierre idag. Kid. Ä. U. Kid. Grund. Ding. Grund. Vad menar du med grund? Kan du förklara? Fanns. A. N. N. E. D. Handled. N. I. N. G. Anledning. Till vad? Vad fanns det anledning till? Att du käftade. Till att det var på Pierre? Okej. För jag käftade. Var Pierre? Vad är det bättre nu då? Så bra. Ja. Var Pierre jobbig? För vad är det? Då får han vara snällare denna gång. Har du något du vill säga till oss? Nej. Var det typ det du ville säga? Att du var kör av en anledning? För att jag var så där köttig om att få utslag och energi? Okej. Ville du be Pierre om ursäkt? Ville du ha en ursäkt av Pierre? Nej, vill du bara förklara? Men det är bra, vi förstod det. Hej då, tack för att du kom. Jag var snällare idag då. Tycker. En del entiteter gillar ju inte när man tjatar. Nej. Vi får se om någon är med oss igen. Har vi någon annan? Jag tittar bara bort mitt i... Jag tror inte ens igång den. Vill du det? Jag tror du gör det. Nej. Jag bara följer med bara. Är det någon som vill prata med oss? Var det du som startade igång? Mm.
fyll. M. Ett uno. D. T. I mordet. M. M och G. Jag kan inte bli något ord av detta. D. R. In. Vad du menar med T I U 20 I G 20 är jag 20. Det är jag som är tjurig. Är du tjurig? Kan du säga vad du heter? Så vi vet vem vi pratar med, har ett namn. Han vill fråga Mattias en massa konstiga bokstäver. Jag fick ont i fingrarna här samtidigt. Mm. Ja, det var någon lurig här som ingen av oss startade igång det. Det var någon som bara ville klia handen här. Synas, visa sig att den fanns här. Jag har inte varit med om mina tattar igång av sig själv, men vilket konstighet har vi fått. Ja, att någon bara gäller Mattias. Ja. Då sattar vi igång. Du är redo? Nu var det jag. Har vi någon som vill prata med oss? Just i kärlek. Som vill prata med oss. Thank you.
Är det ingen här som vill? Kom. Prata gärna med er om det är någon som vill säga något. Så var det varmt när det inte kommer någon. Utan man kan ta ett tag. Eller vill de inte? En plugg kvar. Ska jag rulla av den som byter batteri på? Mm. Den där. Det är att vi kommer ihåg att gå ner på goodbye eller hej då. Vi tackar er som har varit med oss. Tack. Och vi fortsätter att be om beskydd. Mm. Har vi någon här som vill prata med oss nu? Okej, vem är du? En. O. En. Mona. Har vi pratat med dig förut? Har du något budskap till oss? S? O? I? Inte. Ska inte. Så vi ska inte. Ja. Ja. S. Var. Vara ska du vara. Vi ska inte vara Elsie. Vad är Elsie? Nej. L. E. D. S. E.
vi ska inte vara ledsen. Jag M O eller A Moa A S Okej, så här. B. Ab. Hoppa. I. L. I. Ljuset, någonting. Jag vill bara ljuset. Är det det? Okej. Hej då. Vi ser om det är... Vilken Sofie? Många är utsatt det. Det kom också ibland lite konstiga grejer, vi har ingen aning om. När vi gjorde det i Nybo, då fick vi från en pojk på båt. Hur var det här? Var det här vi fick? Det var inte ditt kök som... I ditt kök, ja. Nej. Inte den båten. Där det var många som gick bort. Jo, var här. Vi fick väldigt mycket mer kontakt hemma hos dig i ditt kök. Ja, hemma hos mig var det mycket aktivitet. Ja, får vi se om det är någon som tittar eller det är någon som vet vem den här Mona är. Han som heter Sofie. Som... Säg att du behöver inte vara ledsen för jag mår bra i ljuset. En hälsning till Sofie. Förra helgen fick vi en hälsning till vår gäst. På vår sista gång, när vi går med. Till talbordet. Ja, man får jättegärna ha talbordet.